Niklas Lindblad, det var härligt att få vinka adjö till farsan i början på upploppet. Ja, det var perfekt. Jag var så tacksam när jag såg att jag fick hans rygg bort och långsidan. Han håller ju inte igen, han kör ju hela vägen in. Så jag tänkte, perfekt, då får vi lite draghjälp genom svängen och sen så kan vi säga adjö och så ses vi ikväll istället. Det blev väldigt enkelt. Ja, mycket enkelt. Det var krafter kvar. Slappna av lite i ensamheten där, men, och i motvinden. Men det var gott om krafter kvar. Jag brukar inte allt. Och han gick med rycka och de lät vi sitta kvar. Det var väl lite rättvisa som skipade. Som vi backade en halvtimme så hade du nog lite krafter kvar med din egen Forest Online. Ja, lite mitt eget fel också. Kanske var lite väl passiv, men... Han har inte visat den rätta viljan i år faktiskt och lagt av lite sista biten. Så även om det är trist att vi sitter fast så var det ändå skönt att känna att han gick med kraft över mål för en gångs skull. Och så fick du avsluta med en seger, det är ju snyggt det. Ja, det är helt underbart. Spelar ingen roll vilken dag det är, en seger. Grattis. Tack så jättemycket.